Hej Bertil, Peter Olin här på Fältberg. Jag står bredvid en väska med 8 sidor i. Och det sprang iväg. Jag kollade in dem länge och länge och såg att de var på väg bort. Så jag undrar vad fan. Ska jag vänta tills ni kommer och så kan jag ge dem då? För jag har väl inga rättigheter att hälla ut det. Så. Ja, precis. Ja, så kan ni ta en i beslag. Ja. Ja, men då vet jag ifall någon frågar varför jag har den väskan, så kan jag säga att jag väntar på er. Ja, nej, det är upp till dig. Sen kan ta in han som vittne, så han vittnar mot den som har langat det här till han. Det är inte han vi är ute efter, utan det är langaren. Det är därför man ska försöka lirka liksom, vad heter du, så här. För då kan polisen kalla in han, och då kanske åker den. Nu kan det ju vara så olyckligt att det är farsan hans som har köpt ut, va, men... Då får jag se, jag ska ta det. Ja, så det är rätt bra om man ändå kan... Ja, du vet ju inte, så du kan...